det här är ganska annorlunda och stå här framför en trappa och prata, det har ni aldrig gjort för. Men superspännande. Patrik Flensberg heter jag, jobbar till vardag som IT- och servicechef i Lomma kommun. Och vad gör en IT-servicechef? Jo, vi har IT, jag har hand om kontaktcenter, jag har hand om postbudverksamhet och BNP. Så det är lite interna servicefunktioner. Idag tänker jag prata mer om vad Lomma gör när det gäller just digital signering. Varför vi gör det. Men jag kommer också prata lite grann om vår medborgarportal som heter Mina kommunkontakter. Som då syr ihop den här säcken med när det gäller just digital signaturer. Och Mina kommunkontakter har vi faktiskt blivit nominerade till priser för. Tre stycken när man bestämt, men vi vann ingen av dem. Vilket var elände naturligtvis. Men det var kul att bli nominerad. Så det är det jag tänker visa lite grann. Men lite grann till det här med var ligger Lomma någonstans då? Kanske inte alla som vet det, men vi är en liten kuststad då. Norr om Malmö. Väldigt blå kommun kan man ju säga. Moderat styre. Och vi har ungefär 24-25 000 invånare, men vi har det är en otroligt expansiv kommun. Jag tror vi växer med mellan 2-3% årligen. Vi hade ett reportage om det på Rapport och det var det några Stockholmskommuner och så var det Lomma som har väldigt hög tillväxt. Så vi växer så vi knakar va? Alltså, ungefär 1250 personer anställda i kommunen i sin helhet då. Men något om Lomma. Mm? Så? Lite? Bättre? Högre? Har ni? Mm, perfekt. Det här är kommunstyrelsens ordförande. Det är faktiskt en han avgick nu detta år faktiskt. Men de här visionsorden har han uttalat sig om något år sedan. Och jag tycker de här är riktigt klockrena faktiskt. Det vill säga att det som går fötas digitalt ska fötas digitalt. Vilket har fria resurser. Så man kan fokusera på invånarna som verkligen behöver. Och jag tror det där är ju kärnan lite grann i digitalisering och digital transformation. Någonting som jag försöker lära vår kommun på olika sätt är det här med digital transformation. Och vad som är skillnaden mellan digitalisering. Jag ska visa en bild på det. Om man tittar till digitalisering då så är det en konvertering från ett analog till digitalt. Medan digitalisering är en möjliggörare av processen för att skapa en digital transformation. Och en digital transformation handlar om grund och botten om ett förändringsarbete där man jobbar på ett helt annat sätt. Man förändrar arbetssätt, man förändrar rutiner, man förändrar processer och liknande då. Och det är det vi ska prata lite grann om när det gäller bland annat digital signering då, som är oerhört avgörande i kommuner om man ska kunna göra en digital transformation. Så jag ska återkomma till varför. Signering då i en kommun. Den där var lite rolig, den jag googlade på signering. Falsk vem betyder det? Vilket är lite halvlustigt när man pratar om signering. Men det är ju så här i en kommun då, att vi har ju fantastiskt mycket underlag som signeras. Kommunen har också tagit ett strategiskt beslut att använda Mina meddelanden då. Känner alla till dig? Från Skatteverket då. De gjorde en drive för din skatteåterbäring tidigare om du har kopplat det till så. Och då har vi ett strategiskt beslut om att vi ska skicka all post digitalt till våra kommuninvånare då. Men det första man stöter på en kommun som är ett problem är ju det att har man ett beslut som kommunen ska skicka och ska man då skicka det där digitalt då måste man alltså skriva ut det, skriva under det, skanna in det och sen måste man skicka det. Och det är inte någon tjänsteman som tar sig tid för att göra detta överhuvudtaget. Vilket gör att arbetet med en digital transformation stannar av helt och hållet därför att vi inte har den digitala kedjan fullt ut. På tal om kan man säga att digital signering är en stark förutsättning för att de ska kunna liksom nå fram i det här. Jag ska visa en karta sen var vi tänker oss signeringen då.
Vi har också ett annat problem i kommunen då. Det är det här med skriver vi under och bara farten av gammal hävd liksom. Jag tror det är lite så. Det här är en väldigt speciell fråga. Jag har försökt att få svar på den via SKL och kanslichef och liknande. När behöver man de facto skriva under ett beslut? Måste man skriva? Måste alla kommunens papper till medborgarna ha en underskrift egentligen? Jag tror inte det. Jag tror bara att det är en liten del som behöver en underskrift egentligen i form av myndighetsbeslut skulle jag misstänka. Jag tror att man skriver under liksom bara av en gammal hävd liksom istället. Så det där är en jätteviktig fråga. Man kan också konstatera då att en elektronisk signatur är ju lika gångbar som en analog signatur. Och jag ska återkomma lite grann till det där, för att det egentligen handlar om, för jag får mycket frågor om just juridiskt bindande elektronisk signaturer. Och det handlar mycket om att i rätten bevisa att parterna har de facto skrivit under. Det är det handlar om. Det vill säga att vi ska kunna i rätten beskriva att det här avtalet är ingången av oss och en part till. Och sen ska vi bevisa att de facto den elektroniska signaturen kommer från den person. Det är det handlar om. Men det är också så här att det här med digital signering i kommun är ganska nytt. Det är nog ingen kommun som har gått igång med det här bredfront som vi tänker göra i Lomma. Därför vårt projekt med digital signering är just nu ett införande stadium. Och vi ska vara klara med det här till januari. Och det innebär att vi bryter lite ny mark. Och då bryter vi också lite ny mark när det gäller juridiskt då. När vi pratar om liksom, om vi kommer i en konflikt eller liknande på grund av avtalet. Så är det vi ska göra. Jag ska förklara den här bilden lite grann för er. Det här är ju liksom den visionsbild vi har i Lomma kommun runt just den här med digital signering då. Och det första man kan börja med, det som vi lägger grunden för att digital signera, det är ju smarta kort. Känner alla till smarta kort? Det innebär ju att varje tjänsteman i kommunen får ett smart kort som man sätter i datorn. Och med det så får man då ange en PIN-kod. Och så kommer man in i sin dator. Och det innebär att det här smarta kortet också är din digitala identitet. Vilket innebär då att vi kan ju då, om vi tittar på det här med juridiska planet hela tiden, kan säga liksom att det här är ett giltigt underskrivet digital signatur. Därför att vi kan följa kedjan då i det smarta kortet. Det innebär att när man har det smarta kortet inne och här är det läget då som en väg att gå för oss. Det är ju att vi har idag skapat en plugin i Office. Så det innebär att här sitter tjänstemannen då med sitt smarta kort. Skriver ett beslut i Word. Och så är det en liten knapp som är integrerad som man trycker på. Och det som händer då är att man måste då göra en challenge i sin PIN-kod. Och då går det här Word-dokumentet till vår signeringsportal och tillbaka får tjänstemannen ett signerat PDF-dokument. Inte Word-dokument. Varför tror ni inte att det är så bra med Word-dokument? För det kan man ändra. Precis. Ändrar det bara på en liten punkt så måste du omsignera. Så att i en PDF då så är det nu fast och statiskt då. I PDFen då så kan man ju också se det själva digitala signeringsförfarandet då. Så att den verkligen är signerad då. Vad innebär det då? Jo, det innebär att tjänstemannen får då tillbaka den här signerade PDF-filen. Och med den då så kan den ju naturligtvis nyttja det här med mina meddelanden då. För det är ju ofantligt mycket pengar att tjäna för kommunen genom att använda det här istället för att skicka det via post. Kan man också säga det ju att det som också varit intressant i den här resan det är ju det. Men när vi skickar det via mina meddelande och motparten inte har en digital postlåda. Då får tjänstemannen ett val här att skriva ut det istället. Och då är det vår partner då, leverantör, som skriver ut, sätter parter och skickar iväg det då. Va? Så det sker inte hos oss då. Va? Men det som har varit lite intressant i kråkslagen är ju här, är ett digitalt signerat dokument som skrivs ut lika bindande som en analog signatur? Hänger du med vad jag menar då?
jag skriver ut den här pdf:en då. Och jag har pratat med juridiken om detta här och får som tur är svaret att ja, det är det. Återigen handlar det om bevisbördan här. På andra sidan av en utskriven sån här så får man själva haftverk för signaturen, vem som har signerat och så vidare. Och den kan vi ju jämföra med vår databas att det är rätt person som har skrivit under. Återigen så kan vi ju också bevisa att det var den personen som skrev under det och så. Men det som jag sa innan, vi sticker ut huvudet lite grann här, och det är möjligt att vi får på tafsen i rätten. Därför att vi är så tidigt ute med detta. Så det återstår sig lite grann. Men oavsett vilket år så kan vi ju effektivt börja använda mina meddelanden då. Vilket då skapar ju verkligen den här gynnsamma digitala transformationen. Ja. Det vi också har gjort, det är att vi har det här med protokollsignering där. För det signeras ju ofantligt mycket protokoll i en kommun. Det är kommunstyrelse, det är kommunfullmäktige, det är nämnder, det är fackliga samverkan. Och det är ju lite grann så att det är någon som skriver under och två justerar. Alla måste ta sig till kommunhuset för att göra detta här. Naturligtvis politikerna mottar tycker det är där tråkigt att komma till oss kanske. Så att det vi har gjort också nu, vilket vi har fört in nu till fullo. För det där är helt färdigt då. Detta här kommer nu under hösten, den här biten. Och det är ju det att har man ett protokoll så lägger man upp det och så anger man vem som ska signera protokollen och så går det ut då. Och så skrivs det under via BankID. Och BankID och i den här lösningen då, för att det, man kommer oftast i den här diskussionen när det gäller BankID då, är ju att men ska jag använda mitt privata BankID för att signera någonting på jobb? Vilket oftast brukar bli en frågeställning. Men då brukar jag säga liksom det, ja men herregud, signerar du med vänsterhanden hemma och högerhanden på jobb? Hänger ni med vad jag menar? Så jag menar det här med BankID, och det ska man ju också veta, det att vi har en ny digitaliseringsmyndighet i Sverige som har gått igång, kanske ni vet, DIG är deras korta namn. Och där har man ju tagit ställning till att man kommer inte skapa ett nationellt e-legitimationssystem, utan man kommer att förlita sig på ett certifieringsförfarande där bland annat Freja ID och BankID är godkända för det här. Som tur är också där, skulle det vara någon som är riktigt så här tjurig i detta här, så Nexus signeringsportal stödjer väldigt många olika signeringsformer och de har en egen app som heter Nexus Personal Mobile. Och om man nu är riktigt motståndare med BankID då, då. Men återigen, liksom, här handlar ju också om liksom, vänster och höger arm. En digital signatur är ju en signatur, kan jag tycka. Jag vet inte om jag håller med om det. Så det här med protokollsignering då är ju då genomfört. Och det här är ju också, vi hade faktiskt problem med polisen här. Därför att när man ska omhänderta någon barn eller liknande som sker kanske på natten, då ska ju socialnämndens ordförande skriva under det här. Och innan var det så att då fick någon köra ut till ordförande hon bodde och få dokumentet underskrivet ju. Vilket kunde ske i tid och otid naturligtvis ju. Och då har vi kört med digital signering från ordföranden då. Men ett tag så vägrade polisen ta emot ett digitalt signerat beslut. Vilket i praktiken innebar att de bröt mot lagen liksom. För att det är faktiskt juridiskt bindande. Och även för polisen. Men nu har de mjuknat upp så nu tar de emot det, så det är jättebra. Men det var lite halvroligt när det kom med det. Ja, nej, vi vill inte ha det. Nej, okej. Okay. Så var det ju kört typ. Så hur gör de nu? De kan skicka mejl bara? Ja, de kan ta emot. Eller måste de åka ut till henne personligen? Nej, utan man bifogar det här. Det spelar ingen roll vad som ska signeras. Det kan vara en Word eller PDF så. Då skickas det in i signeringsportalen med mottagaren då. Mottagarens e-postnamn. Då går ett e-postnamn till personen som säger att du har någonting att signera. Och sen så klickar man på länken och så signerar man det med sitt BankID då. Det är så det funkar. Man kan väl konstatera att det här bara det här med protokollsignering har ju skapat en fantastisk effektivisering. Därför att det är ju så att man får inte jaga. Ni vet ju själva vad det är för protokoll. Underskrivna och justerade kan ta flera veckor. Man måste jaga med en förbland och så liknande.
hur smart som helst. Och är det så att personen glömt det så får du hela tiden påminnelser om det här. Och det sker naturligtvis automatiskt. Ett annat ben i det här, det är tjänsteskrivelser. Och det är också någonting, är det någon som jobbar i kommun här egentligen? Ja. Tjänsteskrivelserna är ju fantastiskt många. Vad är en tjänsteskrivelse? Jo, det är ju någonting som tjänstemannen skriver som ska beredas politiskt. Och det är också fantastiskt mycket arbete med den kommunen. Och det är ju samma att man ska hålla reda på vilken som är den senaste aktuella versionen. Därför att man ändrar ofta i en skrivelse och så vidare och så vidare. Och kansliet då som hos oss har då problem att följa det här ibland. Så det vi gör också här är att vi skapar en integration mellan vårt diarie då och signeringsportalen då. Så när man lägger upp en tjänsteskrivare i diariet då så får digitalt signera den där. För här var ungefär samma förfarande som innan. Liksom man skrev under och skannade in och så in i diariet för beredning. Precis samma förfarande. Och är det så att man ändrade på någonting, ja, då var det skriv under och skanna in och in i diariet igen. Och det här, en tjänsteskrivelse kan ha 5-6 versioner, vet du om som jobbar i en kommun. Omfattande arbete liksom, tar mycket tid. Och så. Men i med den här integrationen då med vår signeringsportal då, då ska man tänka också att när man tjänsteman gör en tjänsteskrivelse så sitter de med sin dator, med sitt smarta kort och sin digitala identitet. Och redan då klickar man bara på en signering i verksamhetssystemet och så är det signerat och klart. Det är därför vi startar upp med att köra igång det med vårt AI då som verksamhetssystem. Men tillämpningen här är ju väldigt stor naturligtvis. När det gäller andra verksamhetssystem. Och sen får man inte glömma det också om man tittar på det här med smarta kort då, vilket är en tvåfaktorsautentisering, vilket gör att Lomma kommun har gått in i Office 365 redan för 4-5 år sedan. Och vi har GIS ut på skolorna. Och det innebär ju också att vi höjer ribban säkerhetsmässigt mot våra molntjänster då. Vilket också innebär ju att vi de facto kan använda våra molntjänster även för att lagra personlig eller känslig personinformation. Därför att vi har en tvåfaktorsautentisering. Och en annan effekt smarta kort ger ju det är också det att vi kommer att kunna skapa möjlighet på single sign-on. Vi har ju användare som är rent trötta på, de har 5 olika IT-system. Och måste komma ihåg 5 olika användarnamn och lösenord. Men med smarta kort så skapar det också möjlighet till single sign-on. Så vi slår flera flugor här ju. Vi har ju då digital signering. För faktiskt autentisering till exempel och så. Så att det här är ju inte bara liksom utifrån en signeringskrav det här med smarta kort, utan det är ju liksom mycket mer funktionellt från kommun. Man kan också konstatera det här med diariet. Jag ska försöka återknyta lite grann, för jag ska prata lite grann om alltså bara kolla tiden. Jag ska prata lite grann nämligen om något som vi har i kommunen då, som heter Mina kommunkontakter då. Så jag ska försöka förklara för vad det är. Mina kommunkontakter är en portal. När man loggar in i den i Lomma så har vi gjort ungefär 12-13 integrationer. Så vi hämtar upp information om medborgaren från 13-14 olika IT-system hos oss. Jag ska visa hur det ser ut. Så det jag vill att ni ska ha åtanke då lite grann i den här avstickaren då, för tanken är ju att varje myndighetsbeslut som berör en person, till exempel dig, när du loggar in i mina kommunkontakter så ska du kunna se samtliga myndighetsbeslut som berör dig som person. Och jag kommer snart få ihop det där sammanhanget när jag visar hur det ser ut. Det ser ut så här nämligen, när man loggar in i Lomma. Och då har man olika engagemang då, beroende på. Här har vi till exempel ett tomtkö. Tomtkö var ju också frustrerande jobbet att hantera kommunen. Det var någon som satt med Excel, man hade koll på ordningen. Man skulle anmäla sig till en tomtkö, då skulle det skickas ut en postgiroblankett. Sen ska det här förnyas. Och då får man vara årligen och så får man det. Trots att kommunen inte har erbjudit en tomt på 10 år så har vi 400 stycken tomtkö. Det är helt mindblowing. Men det gjorde vi ju helt digitaliserad i form av att man anmäler sig digitalt, man får ett mail, man får en länk, man betalar med kreditkort, man hamnar i en kö, man bevakar sin kö själva.
Och man får, när det ska förnyas, också ett nytt medel, man betalar med kreditkort. Det här bara är, sparar jättemycket tid. Men oavsett då, har man då till exempel barn i kommunen, så kommer det vara ett engagemang för skola och barnomsorg. Har man aktuellt bygglövergång så syns det också. Och har man då vatten, så att om man klickar på en av de här, och den här då, mina ärenden då, kan ni hålla ett extra öga på. Men om jag klickar på någon av de här då, vad händer då? Jo, här har vi till exempel avfall. Och då berättar den för dig att ja, du har den här tjänsten som du har beställt då, i fraktion, behållare, typ, volym och när nästa tömning då. Och när du då varit inne och tittat där, så kan du då stänga det engagemanget och kommer du tillbaka till de här rutorna. Och då kan du gå in på vatten och avlopp till exempel. Och då kan du se här att anläggningsnummer, senast fastställd årsbruken, beräknad. Här trycker man om man ska rapportera aktuell mätarställning. Så öppnas en dialogruta, så skriver du det, så går du rätt in i verksamhetssystemet. Och naturligtvis också så kan du se alla de fakturorna då, som man ska då ha koll på då. Där man då ser datum, förfall och belopp. Men man också hämtar ner den som en pdf om man vill det. Eller ett annat engagemang som i skolan till exempel. Där ser man var barnen går någonstans. Jättehäftigt här. Många har inte letat ibland efter gula vaccinationskort på barn. Det behöver man inte. Man klickar på den så får man reda på vilka vaccin barnet har fått. Man kan också klicka på den då, så kan man också se tillväxtkurvan på sitt barn. Och här kan man också se att den här barnet här är då placerat då på en avdelning då. Och det här kan man då klicka på, så får man fram en klasslista till exempel, eller en avdelningslista. Och här får man också information om man har i barnomsorgen då, om fakturor och liknande då. Så det vi gör då, det är att vi samlar ihop de här bitarna från medborgarna då, på ett och samma ställe. Och därifrån så tar de lågt hängande frukterna i form av volymbaserade e-tjänster då. Det vi också gör i kommunen, det är att vi håller på mycket med processer, digitala processer som vi då gör körbara, som det heter, i ett formulär. Och det handlar ju om allt från synpunktshantering till felanmälan då. Om ni kommer ihåg den här, vad ni skulle ha reda på. Den rutan där till exempel då, klickar man på, har man en felanmälan hos kommunen eller en synpunkt eller man... Oj, eller liknande då. Så hamnar de som ett eget engagemang då under mina ärenden då. På samma ställe, snyggt. Och åtkommit för medborgaren där också. Och i kommunen har vi lite olika, vi har en kränkning av elev till exempel. Så är det så att man har barnet blivit kränkt i skolan, så kan du som förälder följa det här förloppet också. Vilken åtgärdsplan, och du gör det inne på mina kommunkontakter. Felanmälan till exempel är lite häftigt, för vi har en entreprenör på det. Men är det så att du går in på Lomma och så gör du en felanmälan, då går alltså flödet så att är det då entreprenörens ansvar, så går det rätt ut till entreprenören. De går in och ser att de har ett uppdrag från kommunen, och när de har gjort det färdigt så checkar de av det och att det är utfört, och återrapportering sker till medborgaren då. Så tittar man här på det här, så samlar vi ihop alla de här statusarna också då, som är den här rutan då, som är mina ärende där. Det innebär ju då att vi samlar ihop alltihop. Här har vi fel mellan synpunktsfrågor, kommunen till exempel. En betaltjänst, har man betalt eller liknande. Och då när man klickar på de här ärendena, så får man en mer detaljerad förklaring vad som har hänt i ärendet. Vad vi har tilldelat ärendet, hur långt har man kommit, hur långt har man fixat det och så vidare då. Och så har man hela tiden som är bara kontroll över flödena då. Så det som är tanken nu, om man tittar utifrån digital signeringsperspektiv också, det är ju det att vi ska tagga våra beslut som vi gör till enskild medborgare med personnummer. För då kommer vi ha ett sån här ruta som dyker upp då, som också heter mina myndighetsbeslut. Och då klickar man på den, och då ska man kunna få alla de pdf-erna som är digitalt signerade då i kommunen på ett snyggt och trevligt sätt. Vad tycker ni om detta? Verkar det häftigt? För det är ju ofta så i en kommun liksom, att man har olika ingångar till olika saker beroende på. Är det skola, så är det den sidan, så ser det väldigt annorlunda ut och så vidare. Men här försöker vi med integration skapa en medborgarsida då.
Så tanken här är ju då att vi ska få in den här då, så har man koll på sina myndighetsbeslut om man nu om den anledningen behöver se den igen. Liksom. Då finns det där också samlat på ett ställe. Så det är riktigt smakfullt faktiskt. Närmar man slutet nu när man digital signering. Det man kan konstatera kommunerna då, så har vi också håller man på att införa e-arkiv då. Och vi trodde ju att e-arkivet skulle kunna vara en sån här mellanlagring där vi kunde samla alla våra pdf-er som är signerade. Det kan man inte. Det är död lustigt, men när vi ska digitalt lägga någonting i e-arkivet så måste vi leverera det till e-arkivet i form av en hårddisk. Och när man ska hämta ut det där från arkivet så är det sekretessbedömning liknande, så i bästa fall får man det papper. Så det är inte sådär speciellt digitalt, men det är ju för att vi har en lagstiftning mot detta som är nej. Men just den här mellanlagringen då är ju oerhört viktigt för att vi ska kunna hantera de här digitala dokumenten på olika sätt. Och det här är ju superviktigt då. Och sen tror jag ju också, om man tittar från ett vård- och omsorgsperspektiv till exempel, där man också signerar väldigt mycket, där vi också sen ska titta på för att skapa ytterligare integrationer. Mm. Vi har Mjol i kommunen. Som vi har valt integrationsmotorn. Man brukar ha TAIS oftast i kommunen, men vi har valt att gå från TAIS och använda oss som Mjol, som är en öppen plattform. Då kör vi igen då. Jag tror det vi inte riktigt har nått fram i det här projektet är att skapa ett business case runt det här. Va? Det vill säga, vilket vi håller på med. Det vill säga, hur mycket effektiviserar vi kommunen? Hur mycket tid tjänar vi på det här? Va? Hur mycket pengar får vi ut från det här? Va? Men man kan lätt konstatera att har man den här signeringsbiten i alldeles led så kommer vi spara fantastiskt mycket pengar. Inte minst i form av effektiva hantering, portokostnader till exempel och liknande. Utskrifter och liknande. Så att, och inte minst spara arbetstid då, vilket jag tror kommer bli väldigt mycket här. Fråga? Sjukvården hävdar envist. De som jobbar inom sjukvården hävdar envist. Nej, vi vill inte använda vårt privata bank-ID för att identifiera oss. Mm. Och jag kan förstå dem på sätt och vis, men samtidigt så tycker jag att bank-ID det är ju en indikation på att vi har, så att säga. Mm. Men jag förstår fortfarande riktigt varför. Jag förstår ditt resonemang. Det är ju liksom, jag som är den som är tillhållare. Exakt. Man kan ju säga det att det finns en infrastruktur inom sjukvården idag när det gäller de här bitarna i form av SIDS-kort. Och de är ersatta av EFOS nu. Så de har en infrastruktur för det här. Och vi hanterar det så i kommunen att vi kommer att skriva Lomma kommuns certifikat på det här kortet istället. Vilket innebär att det räcker med ett kort. Mm. Men varför de har kommit till, det har jag inte riktigt svar på. Mm. En fråga där uppe? Nej, varför är det om EFOS? Va? Om EFOS. Ja, kan man då? Digitalt signeringsmöjlighet. Ja, exakt är det så. Och det där är en särskild utmaning där man ska införa smarta kort som kommun själv. Med SIDS-korten kommer man skriva vårt certifikat på, Lomma-certifikat, vilket innebär att behöver bara en kortläsare. Och nu återstår det att se vad EFOS-standarden säger. Va? De har inte släppt det. Jag tror det är till och med skjutet till nästa år, lansering av EFOS-standarden. Men grundanledningen vet jag inte, men jag håller också med där. Det finns liksom egentligen ingen anledning för det. Därför att en digital signatur är ju oavsett källa en gångbar liksom. Men jag vet om att man även från fackligt håll framför det här som ett argument. Och det är väldigt oklart varför man tycker som man gör faktiskt. Ja, kan det vara så att de missar
uppfattar det som att, att bank-ID är en vanlig pinkod till bank. Man förstår att det är... Ja, kanske. Så man kan tycka det är läskigt. Man kan inte använda samma pinkod. Nej, man kan tycka det är läskigt att det man använder privat ska man använda jobb. Liksom. Men återigen, man använder vänster arm hemma och höger hänger på jobb. Liksom. Det är ju samma princip. Så det är väldigt svårt att, i de dialogerna jag har haft. Alltså, vi var bara rätt så kaxiga lugna med att jo, har du bank-ID, är det det som används då? Lite så. Återigen så handlar det om juridisk bevisbörda när man kommer till rätt och inte annat. Exakt, det också. Ja, precis. Ett körkort när du kör i tjänsten, ett annat när du kör privat. Alltså det är samma princip, jag begriper det inte. Om jag får lära sig här. Mm. Nej, det är det jag sa innan. Alltså, vi har inget riktigt business case än. Vi håller på att räkna på det business case. Hur mycket tid man kommer tjäna, hur mycket man effektiviserar, så det kommer. Det man kan konstatera är att införandet i hela den här ramen kommer att effektivisera den kommunala verksamheten ganska väsentligt, kan man ju säga. Om vi har... Ja, du, när vi är färdiga med hela business case så kan man få tillgång till det. Vi håller på att räkna på det. Det är inte så enkelt att räkna på det där. För det handlar ju också om liksom mycket tid man tjänar. Vad tar du och skriver ut och hela de här manuella rutinerna och så. Så det är ganska omfattande business case du måste göra. Liksom, och det har dragit ut lite på tiden. Men som jag sa innan, det är ju såklart att vi kommer att effektivisera verksamheten ganska mycket. För att det är det här digital transformation handlar om. Att man förändrar ett arbetssätt mot hur man har gjort innan. Och effektiviserar för verksamheterna då. Så det här är ju liksom transformation på riktigt då. Och det är tillsammans med mina kommunkontakter då, som är medborgarportal då. Skapar väldigt goda förutsättningar för kommunen. Om ni inte har fler frågor så är jag faktiskt färdig. Jag hoppas ni tyckte det var intressant. Ja. Ja. Har ni fått någon feedback från kommuninvånarna? Feedback från kommuninvånarna? Ja, så det är ju så. När vi lanserade mina meddelanden då, alltså, vi har en Lomma-fest som är i 2 dagar. Och till och med vi hade IT, ett eget stånd där liksom, för att promota att kommunen börjar använda mina medarbetare. Och det var rätt så roligt, för då fick man möta upp med medborgaren och dialogen då. Det är inte så ofta IT kan stå på torget och liksom ska se saluföra någonting. Men definitivt så, de flesta medarbetare vill ju ha det så här. Det är ju så. Och sen är det lite kanske också där med socioekonomisk bakgrund i Lomma. Så är det väl ganska god socioekonomisk bakgrund. Vilket innebär att det är säkert många fler som kanske har tagit tissar det här med mina medlemmar. Det får man också inte glömma. I Danmark så har man ju i mina meddelanden obligatoriskt, det vet ni. Där skickas inte post längre. Där kan du söka om undantag. Men annars så får du all post i Danmark elektroniskt nummer. Det är därför det går så dåligt för postnord i Danmark. Kan jag konstatera. Och jag önskar att man i Sverige också kunde våga sticka ut halsen lite grann. För jag tycker lagstiftarna är lite veka i det här landet. Att sticka ut hakan och säga liksom att nej, det här är vad som gäller. Och göra det lagstiftningsmässigt. Som mina meddelande. För jag menar, hur mycket hade inte Sverige som nation kunnat tjäna pengar på detta? Det är en väldigt enkel åtgärd som de flesta nu kan hantera. Med möjlighet till undantag såklart. Så jag tycker man borde vara lite kaxigare. Men det grejen är ju det här med digital signering. Om vi startade upp det här projektet så insåg vi ju att det var ett stort intresse från stat, kommun och landsting i det här. Så att jag har ju varit runt och pratat om det här på flera olika ställen. Där vi håller på med. För att precis som vi hade identifierat ju så är det här ett bekymmer. Så det är väldigt spännande tider när vi väl kommer i skarpt läge i början på nästa år med de här bitarna. Då, så det ska bli jättekul att se.
Tack för mig. Mm. Och tack så hemskt mycket för att ni kom hit och lyssnade och fast ni tyckte det var spännande. Och som sagt, vi har en hemsida, dfs.se, där kan man se vad som händer. Tack till data för det.